Så där. Här blir det lite räkna av för att lösa den här uppgiften. Omvändning av Pythagoras sats säger att om sidorna i en triangel uppfyller det här villkoret så vet man att triangeln är rättvinklig. Visa att en triangel med hörnen i 2, 3. Jag tar och ritar ut den här, de här punkterna direkt. Vi har x-axel där och y-axel där. 2, 3. 2, 3, det är den där punkten. 8, 1. 8, 1, det är den punkten. Och C-punkten 10, 7. 10 och 7, det är den där punkten. Så. Sen kan jag sammanbinda de här då med med streck. Så där. Och så sen så gör vi det där. Så där. Och den här då, förhoppningsvis har vi en rät vinkel där då. Jag ska visa att den här triangeln är rätvinklig. Och det jag behöver göra då, det är att räkna ut hur långa de här sträckorna är. Så. Så vad hade vi? Hörnet här, det var hörn A. Hörnet här, det var hörn B och hörn C här. Så får vi köra avståndsformen några gånger. Avståndsformen var ju D är lika med kvadratroten ur x2 minus x1 i kvadrat plus y2 minus y1 i kvadrat och allt det här roten ur. Så. Så då kör vi igång. Då tar jag och räknar ut sidan AB först. AB är lika med kvadratroten ur. Och så sen, vad har vi för x-värde för den punkten? Jo, det är 2. Så tar jag 2 minus x-värde till punkten 1, så är det 8 i kvadrat. Plus y-värde till punkten A som är 3. Minus y-värde till den punkten som är 1 i kvadrat. Så där. Och vad får jag här då? Jo, här så får jag 2 minus 8. Det här är minus 6. Minus 6 i kvadrat, det är 36. 3 minus 1, det är 2. 2 i kvadrat, det är 4. Och det här är alltså lika med kvadratroten ur 40. Sen tar jag BC här. BC är lika med kvadratroten ur. Och vad har vi för koordinat där? 8. 8 minus 10 i kvadrat plus y-värdet är 1 minus y-värdet är 7 i kvadrat. Så där. Och då har vi BC här. 8 minus 10, det här är minus 2. Minus 2 i kvadrat, det är 4. 1 minus 7, det är 6. 6 i kvadrat, det är 36. Kvadratroten nu. Så den här sidan är också kvadratroten nu 40. Så den här triangeln är likbent. Sen har jag AC. Kvadratroten ur. Och vad har vi för koordinat här då? 10. 10 minus x-koordinaten där. 2 i kvadrat. Plus y-koordinaten här. 7. Minus y-koordinaten där som är 3. Kvadrat. Så. Vad blir det här då? 10 minus 2, det är 8. 8 i kvadrat. Det här är 8 i kvadrat, det är 64. Plus 7 minus 3. 7 minus 3, det är 4. 4 i kvadrat, det är 16. 64 plus 16, 64, 74, 80 här. Så det här är kvadratroten ur 80. Så då vet jag längderna här. Jag kan till och med skriva ut dem. Den där är då kvadratroten ur 40. Kvadratroten ur 40. Kvadratroten ur 80. Och då är det så här att om Pythagoras sats gäller. Så om triangeln
är rätvinklig. Gäller att den här katetern i kvadrat plus den där katetern i kvadrat är lika med hypotenusan i kvadrat. Det är ju det som Pythagoras säger. Så jag skriver det här med bokstäverna AB. AB i kvadrat plus den där sidan som är BC i kvadrat ska då vara lika med AC i kvadrat. Så då tar vi och ser, stämmer det här eller stämmer det inte? Och för att göra det här snyggt matematiskt så tittar jag på vänsterledet. Jag tittar på det här. AB i kvadrat plus BC. C i kvadrat, vad är det då? AB är kvadratroten ur 40. Så jag får kvadratroten ur 40 i kvadrat plus BC som också är kvadratroten ur 40 i kvadrat. Och det här då, kvadratroten ur upphöjt till 2, de tar ut varandra. Så det här blir 40 plus 40. Så det här är lika med 80. Sådär. Och högerledet, det är ju då AC i kvadrat. AC i kvadrat och det är lika med kvadratroten ur 80 kvadrat. Och det här är lika med 80. Så vänsterledet är lika med högerledet. Så Pythagoras sats. Sats gäller. Alltså är triangeln rätvinklig. Så.